Beef 8, le secojuna no es var exact. Sarvi ex opitil 3, elicame tio. Farakli av med 3 en där, så upphöjer vi den med en tredjedel, båda led. Så den här blir 1. Så har vi bara x upphöjt till, nej, 10 upphöjt till en tredjedel. Eller, ni kan göra på det här sättet. X upphöjt till 3, är lika med 10, tar ni tredje ruten ur. Så, men ni måste skriva 3 där uppe. Därför de tar varandra också. Har vi x är lika med 3 ruten ur 10. Det är okej att göra så. Okej, ska vi titta nästa. B. X upphöjt till 2 är lika med 3x. Många elever kommer att dela den här med x. Kommer att dela med den med x. Så har de x är lika med 3. Det här är fel. Ska vi titta på B en gång till. Så x upphöjt till 2 är lika med 3x. Kom ihåg att undergrads ekohund har antingen en lösning, två lösningar eller icke-reella lösningar. Men de flesta, eller inte kanske de flesta, men vi antar att alla har två lösningar. Okej? Så vi antar också att även den här B har två lösningar. I den här som vi fick här, det är bara en. Vad vi kan göra, vi subtraherar båda led med 3x. Så att den här blir 0. Så har vi x upphöjt till 2 minus 3x. När ni är klart med den, så tar ni bort gemensamma faktor, gemensam faktor, x gånger x, finns x kvar. Så. Och sen 3 gånger x, det finns minus 3 kvar där. Är lika med 0. Så att x sub 1 är lika med 0. X sub 2. X minus 3 är lika med 0. Och där har vi båda led med 3. Och där har vi 3. Så att den här blir 0. Så har vi x sub 2 är lika med 3. Så ser ni att vi har två lösningar. Inte bara en. Gör ni på det här sättet som jag gör det först, då blir det fel. C. Annan tänna. C. Har vi 10 upphöjt till x är lika med 3. Det här är exponentiell funktion. Och för att lösa x, ni måste ha logaritmen. Så vi tar log av båda led. Så har vi x. Den går ner. Så x log av 10. Oj. Jag använder log av 10 är lika med log av 3. Log av 10 är 1. Om ni förstår inte fortfarande där, fråga lärare, din lärare, varför? Jag går inte igenom här. Lika med log av 3. Det är sista. 4. Nej, D menade jag. Okej, 3 upphöjt till x är lika med 2. Det här är fortfarande, vad heter det då? Exponentiell funktion, så det kan ni göra är att vi ska ha logaritmen till båda. 3 upphöjt till x är lika med log av 2. Den går ner, så x log av 3 är lika med log av 2. Dividerar vi båda led med log av 3. Log av 3. Så x är lika med log av 2, dividerat med log av